tappade den bollen ifrån sig. Då kommer Lushako för Varberg. Och vilken parad han tvingar bollen. Kommer Lushako, kommer inte igenom, kan välja att spela ut. Läget försvinner lite grann för Varberg, men här kommer också Vinicius ångande. Oj, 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 ja. Osnar extremt. Vinicius får några meter av Elitons löpning. Oj, oj, oj. Skjuter in den där bollen framför mål. Dahlberg tappar ut den framför fötter. Där ordentligt för skott. Och till en riktig träff. Studsar sådär lurigt precis innan också. Som vi pratade om innan när Lindner sköt frisparken. Att det är farligt när han studsar. Den här får den här glidande studsen. Ingen bra retur ut av Dahlberg där. Utan 1-0. Och gå till nytt angrepp här. Och gå till nytt angrepp här. Bästa spelare idag. Silverholt, flaggan stannar nere. Flaggan stannar nere. Här är det 2-0 för Varberg. Ja, Lushako som sagt tar det lugnt och då får man det här läget. Precis, gränsfall. Det är vänt som är nere och sen är han ruggigt kylig i avslutningen. Krasniqi som också har varit... På de 13 första matcherna var ju på väg i kapp. Handstraff. Ja, titta. Där kommer den. Där kommer den. Mm. Här kommer biljetten in i matchen. Här kommer straffen mot Varberg för fjärde matchen i rad. Just som jag var på väg att säga att de är på väg att vinna sin första match. Inlägget in. Många springer. Ja, armen är uppe. Även om det är lite... Gitch. Från 11 meter. Norlin i mål. Norlin är också iskall och tar den andra bort. Lugnt och behärskat. Ta ett litet. Men blåser av. Och där är det slut. Det blev dramatiskt på slutet. Det blev en seger, det är inget att säga om. Och de kändes mycket lugnare. De kändes mer aggressiva i pressspelet. De kändes lugnare när de hade bollen. Och de kändes också som de trodde på det mycket mer. Men de... I ett, vad det brukar vara, någon slags halvderby. Laddat i alla fall. Inte desto mindre. Backefri för Göteborg just nu. Med tanke på hur AIK har byggt sin trupp nu också och satsar så står jag om man är orolig i Göteborg. Ja, Thomas Santos kommer in idag. Men där är vi där igen nu när jag använder ordet. Ser ju lite spännande ut. Men frågan är om det räcker att se lite spännande ut för de här nyförvärven.